Välkomna allihopa till en ny video på kanalen. Idag ska vi göra någonting väldigt roligt. Eftersom Sverige slog Portugal så blev jag väldigt imponerad av det svenska landslaget. Så jag har tagit och satt ihop så många som möjligt från den matchen. Och så här ser laget ut som ni kan se här på skärmen. Alla fick inte plats då, och så har jag även några avbytare här. Och till exempel Hult, han spelade vänsterback i den matchen. Så han kunde ju inte jag spela på grund av att han inte får följa kemi. Så jag satte in andra spelare och ja, vi la in Kiese, vad är det han heter? Kiese Thelin? Ja, Kiese Thelin på topp. Värst vad han liknar Cactuffy måste jag säga. Eller så kan vi lägga in Gudetti. Laget heter även Du Gamla Du Fri. Ja, jag fick inte plats med ett A där, så det får heta Du Gamla Du Fri. Som ni ser så har vi alltså tre matcher kvar. Vi är i division 1, vi har 12 poäng. Vi behöver bara 2 poäng för att kunna hålla oss kvar i division 1. Kan Sverige fixa det? Det får vi allt se. Oj, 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 möter jag Rumänien här. Ska bli intressant. Tänk om han har rumänsk lag, vad roligt. Nej, det har han inte. Han är säkert från Rumänien. Men vilket lag det är han har. Wow. Det här kommer bli väldigt svårt, måste jag säga. Vänta. Kiese Thelin? Är det Kiese Thelin-effekt? Oh. Om han gör mål så är det Thelin-effekt. Tränaren som heter Thelin. Det var bara därför jag valde honom. Kan vi se här? Kan vi få en bra... Nej. Oh. Hamad. Hamad. Du kan vara världens bästa spelare om du satte den. Kom igen, så länge vi håller nollan så kan jag fokusera på mitt spel. Mitten. Till Thelin. Thelin! Ja, men... Come on, Thelin! Ska inte du typ vara värsta talang eller något? Vi kommer ta in Cactuffy annars. På andra halvlek om inte Thelin gör ett mål. Är det min? Ja, men... Vadå, EA? Varför jag är från Sverige så kan jag byta bollen också. Bryta, menar jag. Nej, men du... Han behöver bara skjuta ett skott. Med vilken spelare som helst. Jag lovar att hans målvakt kan göra mål på mig också. Bara kämpa på, gubbar. Thelin. Ja, men Thelin! Vad är det för touch? Du typ sköt den. Ja. Thelin. Thelin! Till! Få iväg ett skott! Jag borde kanske blockat honom. För jag var redan före honom. Ja, men nej. Ja, men... jag vet inte vad jag kommer göra. Mycket fint! Larsson! Vilken chans! Enyama, han har riktigt bra reflexer. Öppna ytan, sa jag. Claesson, kom igen, du var den bästa förra matchen! Och det är mål! Det är mål, Claesson! Oj, oj, oj! Så grym han är, den här Claesson. Jag gillar honom. Alltså, han är sur, han vill inte spela. Han rager eller någonting. Alltså han rager. Han tänker säkert, hur kan mitt, vad det nu än är, 500k-lag förlora mot det här 5k-laget. Nej, mamma med. Nej, men du kan inte bollen gå så där till honom. Vi klarar oss. Vi spelar ändå bättre i första halvlek. Jag tycker vi gör några byten. Som till exempel Kiese Thelin. Du får nog gå ut. Så lägger vi in Cactuffy. Han har väldigt mycket i pace. Nej, vi kör bara det så länge. Cactuffy istället för Thelin. Där Thelin-effekt funkar inte. Där då. Där! Kom igen! Vem har vi här? Claesson! Alltså den här Claesson är så grym! Så grym Claesson är! Han gjorde mål med vänster fot! Om vi vinner den här matchen så stannar vi kvar i division 1. Vi behöver inte spela lika eller spela en annan match. Claesson! Vilken konung du är! Mycket fint! Och lägg ut den! Alltså, det här är fantastiskt spel! Ej! Det är han sitter och snurrar där! Varför gör han det? Nej! Förstör inte det roliga jag har! Nej! Nej, du skojar med mig! Åh, oh, sån tur! Så fattar du hela kassett! Gå och sälj honom, köp Claesson. Alltså, vad var det där? Ut där. Lägg den. Yes! Skjut! Vilket spel av Sverige! Inget sånt här mål, EA. Inte sånt 90 minuten! EA, snälla! Snälla, EA! Snälla, EA! Not like this! Not like this! Nej!
sticker räddning av vår målvakt. Åh nej, det är hörna. Han tar upp målvakten också. Det här är inte bra, det här är inte bra. Vad som helst kan hända. Och EA. Ingen straff, ingenting. Nej, jag får inte alls spela den. Nej, snälla. Jag kände det på mig. Oh my days. EA, varför gör ni så mot mig? Ni förstör den här videon. Han förtjänar inte, så fattig han var. Han var riktigt dålig. Vi spelar lika nu och tack vare det så får vi bara ett poäng. Förresten, Kiset Helin, det här funkar inte med dig, I'm sorry. Vi börjar med John Guidetti. Så, det spelar ingen roll, alla lag jag kommer möta kommer vara 1000 gånger bättre än mitt lag. Nu har vi hemmakläderna också. Kanske ger oss tur. Och vi har inte Kiset Helin på topp, som jag inte tyckte imponerade alls. Kom igen, ja men nu blockar ni varandra, va? Vem är det ni försvarar er mot? Bort när... Men inte nick! Men skojar du med mig? Jag trycker på rensa. Han nickar ner den till motståndaren. Vi provar ett inlägg. Det såg farligt ut. Du må vara Remy, men vi är Sveriges landslag. Du har inte hört talas om oss, va? Nej, du vet inte vad vi är kapabla till. Kom igen, kan du springa? Där! Kom igen, skjut! Nej, världen! Returen! Oh my days, jag kommer gråta! Hur? Gör vi inte mål? Vi spelar så mycket bättre än den här spelaren. Ett mål hade varit bra, för vi kommer säkert släppa in. 0-0 första halvlek och min tumme gör så ont. Jag är så stressad. Kolla, vi dominerar. Vilka lägen vi har haft. Fäll honom! Mycket bra! Ska inte ha någon Jamie Vardy där springande. Nej, not like this. Han har haft 0 skott på mål. Han ska fortsätta ha det. Vilket spel. Är det någon som kommer här? I mitten. Kom, straff. Men domman. Hur mycket har de betalat dig? Passa direkt. Skjut. Var det John Guidetti? Vilket skott han har. Nej. Mycket bra. Jag vet inte vem det var. Men det var mycket bra försvarat. Mycket bra. John Guidetti, vi måste ha höger foten! Vilket skott John Guidetti har, det är helt galet! Men det går inte in i mål. Vem har vi här? Remy! Nej! Granqvist blev helt ägd! Remy! Vad tur vi har! Vi mår bra! Durmas, go! Hallå, varför är min högerback helt ute och cyklar? Nu måste vi ha den, Ekdal vinden! Ja, men du kan inte brösta ner den sådär! Nej! Ta den, målvakt! Tack! Ja! Vi vinner ändå! Det blev inget mål. Vi spelar 1000 gånger bättre, vi förtjänar ett mål. Men vi vinner i alla fall, alltså division 1. Vi får det där viktiga poänget som fattades. Och där kan ni se, Sverige lyckades få 14 poäng, eller ja, 2 poäng på 2 matcher. Och det gör att Sverige håller sig i division 1. Det var allt för den här videon, jag hoppas ni tyckte om den här videon lika mycket som mig. Har ni några andra idéer som vi kan göra videos på, så skriv det gärna i kommentaren så kommer jag att läsa det. Och vill ni se en annan video så är det bara att gå upp här till det utropstecknet, så tar jag er till en annan video. Mina sociala medier, förlåt, de ligger på den sidan. Så kan ni följa mig där om ni vill, och så hoppas jag att vi syns i nästa video. Ha det gött allihopa!